Jakob Wigman Modig, Lugi vinner med 31-22 mot Sävehof. Tar över serieledningen eftersom Alingsås samtidigt besegrar Kristianstad. Är ni höstens bästa lag i elitserien, eller handbollsligan? Jag menar, än så länge har vi inte förlorat än, så jag menar, vi har ju bäst form helt klart. Sen det är många bra lag där uppe, där, men vi har ju helt klart bäst form av alla lag. Och detta rent av en av era bästa matcher höst? Ja, det skulle jag nog vilja påstå. Vi, alltså när vi slog Kristianstad hemma och Ystad borta var bra matcher också. Men idag var det mycket som funkade. Och Josip stängde där bak också. Då blir det lätt lite större siffror. Det kändes nästan som det var lite för häftig tändning i början. Ni åkte på ganska mycket utvisningar. Ja, men alltså det var nästan så vi... Jag vet inte, det kanske nästan var bra för oss att man taggade till. Men visst, man gnäller vi kanske nästan alltid på utvisningar. Men ibland gnäller man kanske lite extra och sen var det någon boll i huvudet och lite sådär. Då tände man till. Det gynnade oss idag. Det var kanske lite för mycket att sitta och skälla på motståndare som låg ner. Det. Så blir det ibland när man är taggad. Lugi i år jämfört med förra året. Vad är skillnaderna och är ni bättre? Jag tycker vi är bättre på så sätt att det är många fler som kliver fram. Liksom. Att vi har en väldig bredd nu, känns det som. Jag vet inte. Vi kan byta runt ganska mycket och ändå liksom, komma med tyngd hela matcherna. Liksom, och ändå hålla upp en fart. Liksom. Och det, på så sätt tycker jag vi är lite bättre som lag i år. Vi måste prata någonting om de här unga pågarna. Simon Jeppsson, Alfred Jönsson. Hur bra kan de bli? Ja, nej, alltså de är ju fantastiskt bra. Det är mycket därför också. Många av de yngre har tagit stora kliv till i år liksom, och klivit fram och gör det extremt bra. Och just, jag menar, när vi pratar om just dem, vad de är. Ja, alltså, vissa dagar går det nästan inte att stoppa dem. Jag vet ju hur det är på träning också. Ibland står man där liksom, och då måste man gå två på en liksom, och då öppnar det sig på andra ställen. Just Simon Jeppsson känns som att han har fått ytterligare ett lyft av den här landslagsveckan också. Ja, men det har han säkert. Alltså det är säkert. Det ger nog honom en självförtroendeboost som är väldigt bra för honom. För han är fortfarande väldigt ödmjuk. Liksom. Så han, det är aldrig så att han hamnar uppe på några moln. Och liksom, han vet att det ändå krävs samma jobb. Så det är väldigt kul att se honom. Liksom. Och det var väldigt kul att se honom i landslaget också. När man har sett honom här på träningen några år. Du, till sist, vi måste prata lite om ert försvarsspel också. Där du har en nyckelroll. Sävehof är inget lätt lag att försvara mot, de är ju väldigt kvicka i anfall, men första halvlek stänger ni igen totalt. Ja, vi fick en ganska bra träff samtidigt som Josip tar några extra skott där, och någon när vi missar täck och så, då blir det åt andra hållet att man kanske släpper in lite sådana bollar, då sprider sig lätt en osäkerhet i försvaret. Nu fortsätter vi tro på vårt försvarsspel och då funkar det väldigt bra. Liksom. Och då kan det bli att vi släpper in under 10 liksom varje halvlek i princip. Okej, tack så mycket Jakob Wigman Modig efter att Lugi besegrat Sävehof med 31-22.